Orientering. Breaking news. För ungefär 3 timmar sedan fick jag svar av Pat Wilkinson och jag tror att vi har löst det, så att vi kör en ny kampanjstart från och med ikväll. Datumet kanske inte stämde riktigt. Jag trodde att det var så vi började. Och nu kör vi med PVCG. Men det blir reset, menar jag, av alla stats. På gott och ont. Det innebär att alla de här 8, nästan 9 nedskjutningarna vissa hade här och sånt, det är liksom borta nu. Men alla döingar har återuppstått och allting sånt. Så att inshallah, funkar detta här nu så kan vi börja äntligen köra detta på riktigt igen. Och det innebär att vi kommer få medaljer, vi kommer få befordringar, vi kommer att förlora medaljer och befordringar när vi dör. Och allting kommer att rulla på och de kommer att räkna markmål för utslagna och sådana saker. Så att det är förhoppningsvis så att det rullar på framåt här nu. Vi vet i övrigt, vad som gjorde det. Ja, och det tydligen så, ja, vi måste vara noggrannare med att stänga ner servern direkt när alla har hoppat ut och alla tar leave server. För det som troligtvis har hänt nästan alla gånger och när jag har testat och så vidare, det är att servern har liksom börjat om på nytt igen. Och då har det genererat nya loggfiler, men eftersom inte någon har varit inne där så har det liksom blivit bajs av det, så att säga. Så att ja, jag hoppas att det är det som är felet, att vi hittar den här nu. Härligt, i så fall. Så att vi ska vara noga med det. Och du vet ju också, man kan gå in och ta väck de textfilen och så vidare. Men det var nästan på sista hårstrået där nu och rycka. Jag har hållit på att felsöka massor med timmar för att försöka få igång det. Och angående detta då, så jag vet inte, det här kan ni läsa lite mer i djup sen, men nu kommer vi börja med claimsen igen via PVCG, och det har ju varit diskussioner fram och tillbaka med detta, men detta är vad jag har hittat, vad Pat själv har skrivit om claimsen och hur det funkar kopplat till kodningen i både spelet och PVCG. Men det viktiga här väl, det är den här claim cycle. Och då går det på saker som är definitivt nedskjutna. Och där loggen då, det är ju det som har varit lite differens, att loggen tar inte med alla saker. Och så blir det lite gissningar på vissa saker och så vidare. Ja, så i denna ordningen blir det då för att man ska få en award. Och sen så blir det ju lite, i vissa fall, lite gissningar då för att få det att matcha hyfsat rätt och få det lite mer rättvist. Det här har då gör ju då att du kan ju overclaima om man läser här sen då, och men det har vi snackat om att det gör vi inte, utan vi ska ju ha det bekräftat av någon kamrat för att vi ska kunna claima det som en nedskjuten. Så det är viktigt att vi hjälper varandra med det. Dock så har det kommit en uppdatering, vi är på 13.5 nu, och där ska han ha fixat till detta ytterligare. Så att jag tror att vi är mer i det här future state, eller mer åt det hållet nu, där jag fixar till det ännu eller lite mer då. Men här kan man läsa och fördjupa sig ytterligare. Det brukar ju vara lite klagomål eller funderingar runt varför, om man får kills och så vidare. Men det kan ni läsa där sen. Jag flika in en fråga, ja, snabbt. Mods enable eller enabled? Enabled. Enabled, bra. Enabled. Då kör vi personal. Och som ni ser så är listorna clearade här nu. Och fältsjukhusen är redo för att ta emot nya skadade här. Och här ser vi 4,5, 8,5 Johansson, Nilsen. Jag har sparat detta, så skulle allting skita sig så har vi kvar detta som grund då, men jag hoppas kunna räkna bort det.
Vad sa du? Jag inte med förra veckans claims. Nej, jag la inte på det. Men det finns kvar i den orden. Eller en AR. Jag tror att jag också får till det här med skinsen. Men dubbelkontrollera den när du går in. Och nu ska alla vara valda där. Från början. Förvalt åt det. Visst, det funkar. Vad sa du? Det fungerar. Mm. Ja, mm. Jag dubbelkollar bara. Det kan vara så att jag har glömt någon också där när man har suttit och gjort dem. Jag började ju kanske på gott och ont någonting förra veckan med en liten job rotation över till 66. En liten job rotation. Har vi några sådana omflyttningar eller fördelningar som ska göras här nu innan vi går och fördelar oss på rummen och tar orden? Ja, då kör vi ordergivning enligt rutin återsamlings i tältmässen eller ordertältet när vi är redo. Framåt. Martin är ner och flyttar ner liksom ett hack. Så att jag missar. Jag har samma problem, det är därför jag tänkte jag skulle vara extra snabb den här gången. Man kan ju trycka både en och två och fem gånger innan man ger upp. Ja, eller så väntar man med devisen, fint folk kommer alltid sent och jag kommer efter ännu lite senare. Då ska vi se här. Vi har... Ja, det är väl Gallo som är senast in här nu va, Tobias? Andersson, så att ja, du får, är det någonting du inte hänger med på så bara ställ frågan och avbryt och så tar vi det efterhand. Jag har så här att jag inte har tillfört de senaste erfarenheterna här. Och har vi några slutsatser kopplat till egentligen senaste striden var ju med 262 och hela det här debaclet där. Jo, det var scramble start och sånt. Så vi kommer att behöva titta på så att vi inte kraschar in i massa saker i onödan. Alltså fältavdelningen är ju farligare än fienden. Mm. Jag vet inte, det var nog, jag klippte ut en sån bild, jag tror jag glömde posta den. Men när jag satt på forumet där i EL2PVCG så var det någon som har startat en insamling till hans virtuella sån, vad heter det? Ja, insamling för Drunk Truckers eller någonting i EL2 där han egentligen bara försöker ge dem stöd så att de inte parkerar över flygfälten överallt och på taxibanor och landningsbanor och så vidare. Och det var flera stycken som har liksom typ, ja men jag kan stötta det och skicka pengar till det för att jag är så trötta på att det står fordon överallt därifrån. Så att vi är inte ensamma om att tycka det så. Orden för kväll är anfall mot ett flygfält. 10.00 ska tiden vara. Vi startar från Grimbergen, vårt original flygfält innan vi flyttades fram. Och som ni ser så är det den 16:e. Ja, fast det är inte det lite skitsamma. Det är väl mer så här att man ska komma ihåg nu hur detta skitflygfält. Var det? Ja, men det var där vi taxa höger va? Ner längs. Fast ja, var det? Det var väl inte så farligt egentligen. Det var längre att taxa. Nej, det var längre att taxa genom all skit. Ja, det var längre att taxa, men det var väl bättre startbanor rent allmänt. Det ja, allt från längre att taxa. Pansarvagnskryss och grejer. Längre att taxa är lika med mer tid saker ting kan skita sig för oss. Ja. Jag vet inte vad som är farligast för oss just nu, om det är fienden eller markhinder. Jag hörde någon tipsa om att vi kanske skulle starta i luften. Jag säger ingen namn igen nu, men... Tack för att jag fick vara anonym. Vi har ju vanan inne. Yep. Okej, molnen ska inte vara någon begränsning. 4500 meter strax under. Vinden ingenting. Och i typ hyfsat nordlig vindriktning. Asch flygfält. Och vi ska vara eskorterade av P47. Värt att ta med sig också här nu så att vi inte... skjuter på dem då om det blir strid. Och jag tänkte att vi faktiskt skulle försöka göra ett försök att få med dem. Och jag kommer till det här strax sen.
ja, för att jag står som lead här denna gången. Jag tror inte jag gjorde det sist, så att vi får se om den teorin funkar då. Men vi ska ha med oss dem och sen så flyger vi nästa rock i östlig riktning. Finns inte jättemycket att navigera därefter, det är städerna där nere. Och sen så upp till flygfältet som ligger i skogen eller skogsområdet här uppe. Och då är det i första hand hangarer, uppställda flygplan, depåplatser som ska bombas. Därefter kan vi strafa targets of opportunity. Men målet är ju att vi ska komma hem också. Så att vi slår till. Är det jättelugnt, ja, då kan vi stanna kvar och ta något varv till. Är det mycket AAA och så vidare, då är det in, släppa allting, skjuta allting på första svepet och sen tillbaka. Då. Det är i stora drag så. Och vägen dit är ju ganska låg höjd för oss. Så att det ställer till lite med navigeringen, men vi får se vad vi kan göra om det är så att vi går upp lite högre. Och sen så går ner inför anfallet. Någon som vill leda? I helvete heller. Ja, då leder jag den där. Och då vill jag att ni fyller på efterhand här. Så jag får se vilka vi har i rotarna. Och hur många var vi ikväll? Vi kan komma in i filen innan. Den är inte delad ordentligt. Okej, okay, det är uppfattat. Då behöver väl... Jag kommer inte åt ändå just nu så. Nej, men då får ni ju säga till så att vi kan... Jag postar den här i vårt uppdrag. Jag ska bara hoppa upp till de andra och säga att... Nu funkar. Mm. Och då ska jag komma tillbaka. Där. Vem har vi på röd 2? Är vi 7 stycken? Då? Jag kan sitta där. Jag tar grupp 2. Japp. Då ska vi se här. Vi är 7 stycken. 3 plus 4 då. Ja. Mm. Vilka flyger med Månsson? Gör väl jag. Vart fan tog... Hallå, min Discord. Vart tog du vägen? Vilka har vi med här? Vi får ropa ut namn och... Ja, förlåt. Hallå, hörs jag? Ja, nu hörs du. Ja, perfekt. Ja. Ja. Vad vill du flyga? Vad som helst. Vi har en gammal C-47 stående i vänster hangaren. Ja. Uh-huh. Han har redan visat att han kan tänka sig flyga. Att han kan flyga. Ja, ME-262. Va? Ska vi... Jag flyger gärna 262 också. Det tror jag inte tyskarna väntar sig att vi kommer med. Christer, Gallo. Vad har vi er? Valfritt. Ja. Fast kan vi göra så här? Kunde du tänka dig att flyga med blå? För jag tänker om vi sprider ut det så inte vi har alla... Ja, just det. Det är lugnt. Bara jag får vingar. Det kommer du få. Så gör vi så här då. Vem är Andersson? Ja. Det är det, det stämmer. Det är så jobbigt med nick. Gallo. Ja, jag vet. Och efternamn som inte ens är med i listan alls. Är det någon som saknas nu? Det borde det inte vara, va? Nej. Då är min plan att flyga med röd och blå hyfsat samlat. Men jag kommer att försöka lyfta. Jag och Siverud kommer att försöka lyfta. Per då, kommer att försöka lyfta så fort som möjligt för att komma upp och se om vi kan trigga eskorten.
Karlsson, jag vill att du hjälper till Andersson så att vi ser till att vi kommer upp i luften nu med taxning och sådana saker. Och därefter har vi blå. Det får ni synka Månsson och Karlsson om det är så att ni ska taxa för och så vidare. Men jag har förutsett att rote 2, röd rote 2 kan ansluta till övriga röd grupp. Så fort vi har kommit upp och få kontakt med dem då. Sen får vi anpassa höjden för navigering och när vi kommer in så tänker jag att vi försöker komma in lågt, gör egentligen en typ av Viggen pop-up, försöker komma lite offset in, fälla mot de hangarer och så vidare vi ser, och vi kommer börja med röd grupp, gå in och fälla och vi tar på 1-2 pilsners mellanrum där, viker vi in, anfaller, och jag tänker att vi kommer in ifrån syd, sydöst, fäller och sen försöker gå ut i västlig riktning. Så skulle det vara mycket AAA och så vidare, då går vi liksom i rätt riktning för att komma hemåt mot fronten, egna linjer där. Är allting lugnt, ja, då kan vi stanna kvar, strafa lite AAA och så vidare, och sen så försöker vi återsamlas och gå hemåt. Vi har ett eget flygfält nere vid Sankt Tryden som vi kan gå mot och ta lite hjälp av om det skulle vara så att det är mycket luftstrid eller mycket fientligt där. Och försvinner jag om jag blir nedskjuten, då är det Karlsson. Funkar det? Ut över ledningen. Och det är för att Måns, jag tänker om nu hade du inte, jag tänkte att du hade två nya där, men det ändrade jag på. Men då har du insatt i den fall det skulle vara så att vi ligger i jaktstrid och ni inte har bombat än och så vidare. Och då har vi i alla fall de grupperna. Och sen så kör vi Måns därefter i ledningsvalen. Startningen har jag sagt, jag och röd 2 lyfter först, därefter samordning mellan Karlsson och Månsson, vilka som är redo att kunna få flytt på det där. Formering, det har vi sagt, försöker hålla ihop så gott det går, inga fancy jättefina formationsflygningar krävs. Och sen så är det dit, fälla lasten, fokus på uppdraget är ju bomba flygfältet och anfalla det då. När vi har fällt dem, ja, då kan vi gå över till jaktstriden som behövs, annars ska vi hem och landa. Frågor? Nej. Några tillägg? Skulle vi ha 1000 pounds? 1000 pounds, ja. Vad sa du? Det är tungt att starta. Ja, men det tror jag inte. Vi får köra med 20 graders flaps så ska inte det vara några problem. Delay. Vad har vi för erfarenhet av oss där? Vi kommer in lågt, vi ska fälla, vi är flera stycken som ska bomba. Jag vill börja bomba med röd grupp och sen så får vi se då med blå grupp vad som liksom, vad vi har missat och träffat, så att ni kan gå in och städa upp resten. Generellt ta kort tid och sen får nästa gå in efter bomben har sprängts. För har man 5 sekunder exempelvis så blir det folk räknar fel och så hamnar de mitt i krevaden när de passerar. Samtidigt så vill vi inte, är det mycket AAA och sånt så kan vi liksom inte ligga och cirkla där och vänta, utan då behöver vi gå in och fälla och komma väck. Jo, men om vi cirklar en liten bit från fältet så att vi inte har AAA mot oss och så går en och en in. Vad säger vi? Vad är det två? Inte mindre än 3 tror jag inte. Nej, vi ska fälla lågt. 3 sekunder säger vi då. Så blir det ju inte för långt. Och, ja, det blir en liten kompromiss där. Det kör vi på. 3 sekunders delay på bomberna. Bra, jag har fler frågor eller tillägg. Bra. Då går vi till, går vi upp igen så kör vi samverkan. Christian, lägg in. Som jag tappade vägen. Kanske. Ja. Tja. Christian skrev att han är på väg in, va? Nej, han frågade bara om vi är i luften. Ska jag inte än. Sorry.
Men vi kör. Då får vi se om han hoppar. Yes. Vem är han på väg? Är han här på Discord eller? Nej, han har skrivit om vi är i luften. Ja. Då har han inte svarat om han kommer in heller. Så vi kör på. Kommer han in så kommer han in. Yes. Då kör vi på. Så. Då kör vi en sista samverkan. För Turkey är vår uppgift att anfalla flygfält. Det kommer göra medels bomber och akan. 1000 pounds bomber. Och vi avser att komma in hyfsat lågt och försöka komma in i anfallet från syd, sydöst, fälla och gå ut i västlig riktning. Är det mycket AAA och fientligt flyg så fäller vi och så sticker vi därifrån. Är det lugnt så kanske vi stannar kvar och tar ett par varv och ser om vi kan strafa eventuella uppställda flygplan och ground positions och så vidare därifrån. Därefter kan vi hjälpa till att lösa jaktstrider på vägen hem om det skulle vara så. Begränsningarna för oss är bomberna framförallt. Vi kommer inte ha så hög höjd initialt. Och fokusera på navigeringen och sånt att komma rätt där. Det är väl egentligen de stora begränsningarna. Möjligheterna är att vi är ganska många idag. Vi är 7 stycken i Turkey som flyger. Och har vi väl gjort oss av med bomberna där så är vi ju i ish ert område. För att kunna stötta och hjälpa till om det så behövs. Om ni ropar på radion. Tillägg från Turkey. But, då kör vi Visor. Ja, vi ska upp på höjd så vi ska upp på 15 000 fot. Jag tror inte vi kommer komma ända upp dit på den här korta resan. Men det är i alla fall planen. Och vi ska söka efter jakt. Jag antar att vi ska försöka skydda er. Vi kommer försöka dra ner tyskarna på lite lägre höjd om de kommer. Vi kör med vanliga motorn fast vi diskuterar om det kanske var läge med den där andra höghöjdsmotorn. Vi ska försöka hålla inne på ammon så att vi inte får slut på ammo. Och dra in dem i kurvstrid as usual. Korta resor, vi känner igen området. Vi tror att vi kommer hitta bra. Var det något jag glömt där från... Nej. Nej. Gott så. Mm. Då påminner jag om att för Tempe så det är kanal 1 och 2 som gäller för oss. Att ni ställer in det i radio overlane. Och för spittarna så är det 3 och 4. Enligt, eller fel, 1 och 3. Enligt rutin. Bra! Jag håller fasen alla tummar och tår och allting här nu för att detta ska funka och vi åter kan komma tillbaka till normal förfarande här. God jakt, lycka mina herrar. Ses i tältmässen efter. Nu. Tredje kungen gilt. Mm, det gäller. Mycket man ska komma ihåg nu. Mixture, prop pitch, trim, flex och radiator. Där ska jag. Jag är helt utmattad på att starta plan. Ja, det är bra träning. Ganska skönt att slippa jagad av AI på marken som de andra. Inga 262 som har fallit oss. Start. Titta höger vänster. Inga fläckar på luften. Jag såg en fläck på luften nordöst när vi startade för. Alltså, ja, hittade man här där. P47 var nordväst tror jag. Funderar också på hur det är så om de ligger på 3000 meter och vi ligger på och vi ska ligga på 1000 meter. Liksom. Kommer de att följa oss ändå? Kan man dölja stickan? Tyvärr.
Gallo, se till när du klarar. Är redo, taxa? Ja, jag är redo. Vi provar igen här då. Ja, rätt fram. Det här ser bra ut. Ja. Det är bara upp för dubbel då. Ja. Det är lastbil. Jag siktar mellan de här lastbilarna. Ja. Det är väl vindstrypen där rakt fram lite vänster. Ja, jag ser den där bort. Det är tråkigt om vi skulle krascha ett plan här nu och begära omstart liksom. Jag kanske ska ta lite roten. Ja, det är så du bromsar ju till. Hänger ut där genom flygplanet. Alltså de kan ju inte ha haft någon plan med parkeringen liksom. Hade jag varit fältkommandant här hade jag ju fått spel på dem. Ja, de sprider ut så det är svårt att spränga allt samtidigt. Så. Mm-hmm. Däremot så skulle jag nog använt skogen lite mer. Vad sa du att du skulle använt? Använt skogen lite mer som skjut på fordon. Ja, jag vill ställa lastbilen mitt på fältet. Gameplay när man strafer. Mm. Det är sånt blindskrift när man tittar upp. Spitter, det var ju nice i och sig med backspegeln där som kunde ha lite koll bakåt. Mm. Jag ska vrida och titta efter dig här nu. Där 20% flaps här också. Ja, Aske, motorljudet fortfarande tillräckligt. Mm. Är det okej? Okay? Ja, röda puffstock. Är det ett airborne vänster sväng upp till start? Två airborne. Gallo, är du klar för start? Jag är klar för start, ja. Ja, då startar T och du följer på. Ja. Turkey 3, airborne. Viceroy 8, ready for takeoff, over. Du har ganska låg hastighet på oss, tror jag. Ja, jag vet. Jag vill inte övervarva motorn. Ja, du kan köra 5 minuter på take-off. Nej, jag ligger på 3700 varv nu. Man ska akta sig för att svänga på under 140 knop.
Så då börjar vi spana efter, spana efter BT7. Vilken sida vill du ha man på? Vänster. Ja, vänster eller höger. Du kör vänster. Okej. Okay. Jag skickar hem AI nu. This is Turkey 8, requesting landing approach. Over. Proceed. Winds are calm. Turkey 8, roger. This is Turkey 10, requesting landing clearance. Over. Kontakt P47, de är uppe norr om oss. Tre stycken, rätt över fältet. Med spelet öppet här lite då. Jag håller 170. Jag kan stiga så mycket som möjligt. 3700 varv. Jag ska öka boosten och sänka PR. 3500 på boost 8 nu. Tog de vägen nu där uppe? Ja, red flight. Så fort när jag kommer till position så släcker ljusen. Det är betydligt bättre. 3500 varv och boost 8. Vi får både bättre stig och hastighet här. Ja, precis. Se om de får något meddelande och säger att de connectar med oss. Det står ju rendezvous på 563 meter. Det är 1500 fot ungefär. Detta är ganska perfekt. fot säger du. Ja. Men vi är väl på 4300 fot. Är det Salsam som har glömt lampor? Ja, det är jag. Ja, flight. Information ifrån Flight Lead Turkey. Vi har två identifierade kärre på väg mot deras fält. Eller rätt sagt på väg mot patrullområdet kanske man ska säga. Riktning 210, förlåt 120, 140 grader är ett kompass. Vi tar ett varv till, skiter i skorten sen, har inte funkat hittills så bra, så att jag ska gå ner i boost 4, 3200 varv och sen går vi på kurs. Kommer sjunka lite igen. Jag kommer fullfölja den här svängen och sen så kommer vi gå på kurs. Turkey 8, roger.
Roger. Viceroy to Turkey. Roger. Turkey flap. Turkey. Är ni i luften? Roger. För vi ser åt er håll tre kärre till och har fältet kom. Roger. Så jag har det varit det. Ja, planar jag ut i östlig riktning, sydöstlig riktning. Och så kommer jag sjunka lite, dra på farten. 3200 varv, boost 0. Glöm inte nolla trimmen. Rode trimmen. Turkey 8, Roger. Turkey 8. Det var det som saknades. Han beter sig lite konstigt annars. Vad är det för hastighet? 270. 270. Turkey 8, Roger. 250. Jag sänker ytterligare. Turkey 8, Roger. Turkey 8, Roger. Han har fattat något, verkar som. Det är positivt. Turkey, positivt. Det kan förslösa. Kontakter klockan 9. Höger. Högre läger. Höger. Höger. Två knogar. De svänger vänster nu. Low flight. Roger. Ja, de ligger inte på. Men det ser ut som elliptiska vingar, så det är sannolikt sannolikt allierad. Mina flaps var nere fortfarande. Jag kan förklara det. Nu jäklar går det fort. Ja, det är 260. Ska jag... Fast det var mitt plan vingla här nu. Jag är uppe i 300 nu. Jag ska korrigera vänster lite. Var det 3100 i RPM? 3200 håller jag. Okej. Okay. Min uppfattning är att jag har Löven 21.09 här fram klockan 1. Ja, det är rimligt. Kontakt klockan 9. Fyra stycken, tre stycken och sen är en släpande. Något över horisonten. Lite så här soldisigt, eller inte det? Mm. Du är ingen ska ropa på den här Turkey 8. Är det ett rökvån där borta vid 10? Ja, så är det så. Ja. Jag hänger på. Ja. Nu är jag kapp. Nu börjar vi hålla ögonen öppna. Se till att vi behöver inte hålla tätare formationen, att vi har koll på varandra här. Inför strid ska vi tajta ihop det lite, men det är viktigt att vi håller ihop åtminstone roterna. Vägen som går här nere klockan 10 borde ju vara den i 21.10.8, va? 7.8. Ganska stor start klockan 2. Ja, det borde ju vara Tienen 22.10. Ett flygfält i den. Ja.
Har vi mappat bombfällningsknapparna nu? Nej. Tror det är dags att göra det. Jag har en sjö klockan 12. Jag bedömer att det är den i 22 eller 21, den 22.11.9. Precis i utkorset där. Är det någon slags spärr på bomberna eller? Nej. Bara att du får trycka, du fäller dem en och en så att du får trycka två gånger. Okej. Okay. Hålla inne nästan va? Alltså så här, man får trycka till ordentligt. När man släpper fäller man bomben. Har jag märkt. när man släpper, jaha du menar att du trycker in och sen släpper ja. Knappen när den ja. Går tillbaka upp igen. Annars var det uttalandet ett sånt här klassiskt. När man släpper så fäller man bomberna. Hur mycket väger en 250 kilos bomb? Nästan samma nivå. Korrigera kursen lite ytterligare vänster. Hur går det Gallo? Ja, det går. Jag ska se Andersson då. Så ska vi se rätt. Ingen annan som får ha några smeknamn här. Förutom Janne. Ja, fast Janne är Johansson. Och det hade ju varit jobbigt om det var två Johansson här, men nu har vi inte. Fyra stycken kontakter klockan 10-11. Vad ser du? Fem stycken var en släpa. Kan du säga det? Jag ser inget grans. Stort flygfält. Av vad? Plan. Vad sa du? Flygplanen? Eller av, ja, jag ser inga flygplan alls. Klockan 10 högt där uppe. Ser du inte dem? Jag ser där uppe. Oj. Jag kan inte se dem. Nej, jag ser inte det heller. Det är samma problem som i DCS. De renderas inte. Där måste vi ha, klockan 9 måste vi ha spittarna som är inne va? Ja. Inget finns rätt. Inte, nej. Ja, tre har sett. Turkerna verkar växa ut mot oss. Vi ser mot runt er oss. Men det är inte B-funktionerna för de lämnar vi kvar i fälten och de har bara tre stycken. Ytterligare två kontakter klockan 1. Jag har stort flygfält. Vi har ytterligare två kontakter och ska stämma oss vårdprogram 1 högt. De här fyra står på oss nu. Kanske hjälpa om man öppnar cockpit. Gärna och hjälp till här tror jag. Det kan bli perfekt. Det här ser ut som bombare va? Över. Ja, uppfattat. Men vi har ytterligare några som sagt klockan på den sydösta mån så att vi inte får oss så mycket på den här bombarna. Men kanske de ska intercepta å andra sidan. Ja, det kan ju vara de ska intercepta också sånt. Inget. Jag tappar ju navigeringen bara för det. Jag flög just förbi ett stort flygfält med tre banor. Vi borde ha stora, vi har stora floden rakt fram klockan 12. Jo. Och vi har ett stort skogsområde klockan 2 där va? Jag bara koll på de som kommer från solen. Höjden är vi öster om.
Jag har inte koll på var vi är nu. När väg vi följer nu. På gång där är. Vi passerar över Tångren här nu. Är Tångren? Ja, det är uppfattat. Då ska vi norrut här efter då. Det är Maastricht vid floden här också. Ja. Men vi ska ju vika upp. Vi borde nog vi på takten kan nog. 110 tror jag och de manövrerar nu. Du får gärna komma och ta en bit av spaken. Ja, målet nog dostar oss. Okej. Ja, men då fortsätter vi lite förbi här. Och sen så går vi upp norrut. Jag vill ju försöka komma in ifrån sydöst mot målet. Flodplykan i 21.15.2. Är det inte den som ligger var klockan 10 där? Ja, det är det. Men det ska vara någon tjockare flodbit där också. Ja, någon kontakt klockan 9 över målområdet. Då klockan 3 så du dyker mot oss. Ja, uppfattat. Men den går mot flygfältet där, så att vi vrider upp norrut och förbereder för markanfall. Dröj. Vad god dröj. SS Alarm, vad god dröj. Ja, då sjunker vi lite. Ökar på lite i boost 4. Så fort vi får flygfält. Det är lite visuellt på flygfält. Sen nu igen. Ja, förlåt. Turkey har kontakter både söder om oss och där om oss. Vi får börja inflyga mot anfall. I gläntan här borde de ligga. Ja. Ska vi lägga oss på linje nu? Vi lägger oss på linje. Och. Någon som ser målet här framme. Den ska ligga upp i förlängningen här av... 4, du kan behålla din plats här så ligger jag i kön. Okej. Borde ligga klockan 10 ungefär. Ja, jag tänkte att nu har vi kanske möjligt AAA från bron här med broarna. Någon som får visuellt på flygfältet. Jag tror jag har det klockan 10 i en långsmal avlång glänta med lite ljus fläck i mitten. Ja, det är flygfältet. Jag har kontakt med flygfältet. Förlängningen på Stora skogen är klockan 10. Ja, okej. Okay. Kontakt klockan 12, flygplan. Hörde ni det? Då ökar på speeden. Tvåan ligger trea just nu. Tre sekunders separation. Eller fel timer på bomberna. Ingen kontakt med fyran. Light. Ja, kontakt. Luftvärn. Viceroy,
4. Engaging bomber. It's close. Item. Mycket luft där. Oh, jag är träffad. Super avstånd nu. Det är stora bomber. Har ni böter där borta eller? Ja. Är något speciellt insikt? Två fällor. Nej, bara det du hittade. Jag måste gå tillbaka till flygfältet. Jag är träffad. Vi går västerut. Är du så gås lågt där? Ja. Ja, visst på dig. Okänt om jag går i rätt riktning. Fientlig, möjlig fientlig jakt över fältet. Det är egen tempest. För jag släpp. Jag kommer tillbaka snart. Jag tror jag tappar, ja. Jag funderar på alla terräng. Jag går långt. Väster ut mot sjöarna. Jag går in och släpper den in sista gången. Jag så. Jag ser någon på klockan två om mig. Är det någon av oss? Ja. Det är inte ettan. Det är lågt klockan åtta om någon. Blinka lite. Jag är typ söder om Ash. Var är ni någonstans? Jag är väst. Väst, nordväst. Väst, nordväst. En kontakt klockan 12 högt. Jag passerar nu en stor flod. Det är 2012 tror jag. Ja, jag går in i 2012. En kontakt 12 högt här. Troligtvis en 110. På väg hem.
Jag har någon kontakt som kommer in från syd här. Jag passerar nu gest. Det finns ett flygfält där man vill nödlanda. Men... Ja. Så ni är där bort? Ja. Det går bara rakt västerut. Luftvärn. Jag har lite aircondition i min huv och i vingarna. Och olja på framrutan. Ja. Annars så tror jag att jag är ganska bra sjuk. Gallo, var har vi dig någonstans? Jag är precis ovanför City, tror jag. Och går mot Luven. Ligger du högersväng nu, eller? Ja, går mot Luven. Ja, copy. Jag tror det är det jag ser nu. Eller ska jag landa där vi... Nej, där, cirklar där så, så kommer vi. Okej. Okay. Jag tror vi ligger din klockan... Ja, 12 nu. Kommer in mot dig.
Ja, häng en fallskärm. Eller en, ja. Konstig ledform. Gallo kom österut då. Okej. Okay. Stig. Nu ligger vi till med soppa. Jag får en combat check på röd flight. Tvåan är nästan framme i flygfältet. Hemmafältet alltså. Copy. Tvåan, 80 bränsle och 80% ammunition. Copy. Vi... har vi tre. Återigen. Ja. 20.07.9 nu. Och Gull, har du kontakt med oss? Vi lägger level och borde lägga in 12 nu, va? Andersson. Ja, nej, jag ser inte dem. Ja, ser du oss? Nej. Nej, jag ser inte. Gå i nordlig riktning. Ja. Är inte du som kommer in där bak då? Ja, precis vad jag har fältet. Okej, copy. Är det vid staden vid med sjön eller? Saint Julian är vi och ja, vid sjön. Ja. Mm. Ja, för vi är uppe vid Dest. Aha, ja, det är förklar saken. Ska jag komma till Dest då? Kom upp till Dest. Kom upp till Dest. Här vi är. Jo, det är det. Vi är uppe vid 2012. Bara koppla in boosten. Fan, jag sköt så jävla dåligt. Jag skulle fått den 190. Han var ju sitting duck. Vad är det, en spitt där uppe? De stack ju hemåt, men kanske... Jo, men oj. Jag har väldigt runda vingar. Ja. Det känns som en spitt där. Jag vet inte om jag kommer fatta mig. Det är samtliga Turkey 8s samlade flygstudio som äntligen trillar ner. Han fattar nu. Jag ska se här. Vi är så... Ja, jag är strax i kapp honom så jag kan bekräfta att han är... Han är den han är. Vi är uppe i 1911 nu, går i västlig riktning. Jag vet inte, tänk på att vi har blå 3-information fortfarande, så han hör inte det på. Nej, jag copy. Han flyger ifrån oss nu. Ja, jag släpper honom. Okej, okay, fyran kommer in över DSL. Copy, kan du göra lights on? Lights on. Vi ligger högt här uppe. Vilken höjd har du? Jag ska se... Passa för flygfältet där på norra sidan av Despo. Ja, jag visst på dig. Vi borde ligga in klockan 10 högt nu. Kontakurs. Så om du gör en vänstersväng så. Ja, ser kontakt. Oss? Kontakt. Perfekt. Det går sjukt fort här för mig.
Jag stänger av lyktorna igen. Jag kan stänga av lyktorna. Ja, det känns skönare att ha oss samlade här nu igen så att inte du blir påhoppad när du ligger ensam någonstans. Han är väldigt trådig fortfarande. Det är en vattenton precis till höger om det vita teet. Den får man akta sig lite för. Och så står den AI precis där man egentligen vill köra touchdown. Okej. Man andar mellan vattenpornet och... Då passerar vi tjenen på vår vänstra sidan. Aha, vad fick vi på flygbas nu? Jag släppte en ganska bra på flygledartornet. Sen jag trodde jag fällde bägge bomberna, men jag hade tydligen en kvar. Vad fick ni andra? Jag tror jag fick en på banan och sen var min andra bomb en ingång. Så alla gick att gå. Fyra är inte säker på vad han bombade, men det var nog någonting. Det var på flygfältet i alla fall. Ja, det stämmer. Ja, det kan vara good enough. Det är bättre än många av de här strategiska bombningarna. Närmare målområdet. Bra jobbat. Perfekt landning. Och en liten stans. Har du redan landat? Yes. Han blev skadad i anfallet. Ja, just det. Jag har hål överallt i flygplanet. Vilket med fyran? Det blir så blå om jag tänker på att det är bara ett typen kvar. Ja, två i blå gick ner. Ettan och tvåan. Det var AAA eller någon som såg. Jag såg Mån som kraschade precis i banans förlängning. Buka. Det blev en kort karriär där. Det var inte så stor sannolikhet att han lyckas ta sig därifrån. På ett fientligt flygfält. Ganska nära frontlinjen däremot. Från den här, precis vid fabriken där, så är det som en sån här slott eller någon större sån finbyggnad. Avlång. Nu har lite mer variation här i östfronten. Ja. En fin kyrka där mitten. Hur gör ni när det landar? 20 grader flapp. Nej, jag menar alltså hur håller ni er till banan? Vi brukar försöka göra en överflygning bara för att kolla liksom, för det är så mycket bråte på banan så att, men de här
hittar man det här vita T:et så vet man att det är ungefär kommande längs det. Så antingen förskjuta lite till höger eller vänster så brukar det funka. Okej. Okay. Det funkar bara längs med T:et om man äter sig för vaktornet till höger. Det är precis i linje med T:et. Mellan vaktornet och AIN som står där i 250 graders. Ja, vi är Mullsbrick på klockan 10 och så har vi den här lilla sjön klockan 2, så att här rakt emellan ska vårt flygfält ligga. Precis efter Mullsbrick. Ja. Mullsbrick är ganska lätt att se. Det är säkert så att det är den P47:orna som ligger där och drar någon lång historia och han bara, ja, det är uppfattat. Ja, det är uppfattat. Ja, ja. Ja, det är Turkey 8. Det är en som står på flygfartsträcken. Men han var tyst när jag stängde ut, säger jag. Jag hittar inte vårt flygfält här och... Hittar ni Mälsbrock med tre banor och ett stort fält så ser ni ljusen sen. Det är inte banan som ligger och lite gott, eller klockan 9. Nej, ja, nu ser man lightsen där nere. Ja, nu ser jag vad AIN står där också. Faktiskt. Jag går till med soppa. Jag ligger på 75. Jag hittar inte mätaren. Under boostmätaren. Vi fotografier. Oh, där var lite. Oh, där. Sånt som 0%. Va? Ja, men okej, den vänster om. Den större vänster om. En stor. Fuel gallon står det. Åh, oh, herregud. Det är till höger om den vita fyrkanten. Ja, red 1 påbörjar överflygning. Vek därefter. Påbörjar landningsvärm. Vi glömde anmäla, men vi är alla nere. Välbehållna. svarar jag på radion mot det. Ja, det är fan. Vi är på väg att landa. Gött. Ja, det skjuts på just den här. Okej, så mellan AIN och T här. Om man aktar flygare, tror jag, så. Kan du flyga så långsamt? Ja, jag ska gå så. Mellan AIN och T. Jag hade den nästan. Han som står precis vid banan där vi... Åh, herre. Ja, rödet bryter vänster. Då börjar landningsvärm. Röd 3 bryter vänster. Ja, rödet går på downwind. Turkey 8, roger. Såg du hur du skulle landa, Gallo? Jag tror det, ja. Röd 4 bryter. Turkey 8, roger. En pils. Ja, och det är... Ta det lugnt, och är det så att du är osäker så gå om. Så att det inte är så att du har överlevt så här länge. Och så flyger vi in i varandra på landningen, liksom. Turkey 8, roger. Eller att vi kraschar in i mig som har fått sjukt många kills. Jag ska sikta på dig alltså. Jag är beredd med rod och broms och dra spaken bakåt. Det är väldigt låg hastighet. Jättebörligt. Och rödet går på bas. Gå till sängs. Turkey 8, roger. Turkey 8, roger.
Turkey 8. Oj, vilket tätt det. Och Turkey 8. Det är ett kort final. Turkey 8. Roger. Tego boss. Turkey 8. Roger. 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 Jag rörde touchdown. Turkey 8. Roger. Rödet är på väg rakt mot mig. Ja. Ah, Turkey 8. Roger. Turkey 8. Ah, Roger. Ja, jag rörde ett banan fri. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Nu klämma in dig där mellan tältena för vi ska hålla ihop det. Turkey 8. Roger. Röd 4 på final. Turkey 8. Roger. Lång final. Turkey 8. Roger. Oj, här går ju folk här. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Ja, kupé. Turkey. Passade en flare på ditt flygplan när du hade landningshus med en gång? Oh, du träffar vindstruten. Turkey 8. Roger. Turkey 4. I'm wounded. Du kan få friendly fire nu och typ court martial och sånt när vi kör med PCG. Turkey 8. Ja, du ställde den ute, Geller. Nu har jag sista inte ställen nu. Då var det Sive som landade som trea och smäckte vindstruten. Ah. Turkey 8. Roger. Han tappade en vinge och snurrade runt, men jag tror han överlevde. Turkey 8. Roger. Bom. Turkey 8. Roger. Och en vinge. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Jaha, vad ska man taxa nu då? Turkey 8. Det är väl lagom så här. Då kan vi ta Turkey 8. Finish mission. Turkey. Ja, jag vill taxa. Ja, det kan du. Ja, men det tar några sekunder så kan du göra det. Och sen så när du gjort det så tar ni liv. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Ska bara ställa mig lite bit då. Ja. Så att det står väg. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Blir det klängs på flygplan som man bombade? Turkey 8. Roger. Ja, kanske. Turkey 8. Jag är osäker på vilken typ det var. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Turkey 8. Roger. Finish mission. Finish mission. Ja, och sen leave server. Så ja. Inte illa för en noob, eller? Ja, det svåraste är att följa mig hela vägen hem.
Ja, det är den här kompassen, den är jäklig av sig. Okej. Okay. Oh, yeah. Kvällens bästa kommentar tror jag efter man har rivit en vindstrut. Jag trodde inte den var så hård. Ja, men vad fan, den står ju och böjer sig för vinden och det är lite splitter och lite tyg. Vad fan? Jag har hela... just det ytterligare lite mer för en Tempest. Ja, en Tempest är ju skitstark. Vingarna trodde jag, men det var de ju inte. Jävla pappersflygplan. Så, nu ska vi se här. Måns, jag såg dig buka precis vid flygfältet. Ja, det blev inte bra. Och jag och Johansson då? Den där smällen överlevde jag inte. Som jag sa, att jag kom igenom bombrundan även om jag missade. Då tyckte jag strafar någonting. Det tyckte Trippelan också. Det hände, att, något, hände något på vägen som fick mig att komma ihåg att starta TacView. Vet Johansson något om det? Va? Okej, okej. Vad blev du nedskjuten och kraschade? Satt du i Kia eller vad hände? Ja, det där är en Kia. Vad var det med TacView? Har jag missat? Jag bara tänkte på den där när du nästan flög in i rödet till exempel. Nej, det måste ha varit flera meter till godo. Formation under bombrundan. Jag glömde att spela in faktiskt själv. Det var ingen som fick min nedskjutning då. Jag höll på att ta han med propellen. Vi kan ta den här. Jag behöver hjälp med sammanfattningen medan jag skriver för ni. Eller medan jag pratar för att hjälpa mig att skriva ihop här. Men... jag skulle säga att det är success. Vi fick bomber på målet och vi verkade ändå fick en nedskjutning där. Vi lyfte i Viceroy fel i Turkey och försökte gena lite. Det funkade ju bra. Jag vet att vi kan använda det hållet. Försökte få kontakt med P47-erna, men det kändes som att ju mer vi steg, ju mer steg de. Så att i samma veva som de sista i Turkey Flight lyfte så bestämde vi oss för att skita i det och gå mot målområdet. Lite nervöst var det när vi hade kontakter i nästan alla riktningar där ett tag. Vera var ju närmsta, så det var rätt skönt att se er komma in där i ett av de 110-erna. Och sen så var det lite svårare att navigera på lägre höjd, men det var bra stöd av övriga kamrater. Sen gick vi in, gick på linje, gick in och fällde. Och sen samband med det här då, det var ju ni i strid, var ju så sagt att ni hade ont om folk och så vidare. Så försökte jag samla oss för att gå mot er då. Tyvärr, och det är mitt fel, så tänkte inte jag på, eller jag har haft den fula ovanan här nu att flyga med alla på Discord så länge, så att jag tänkte inte på att jag tappade blå grupp där på SAS:en och orienterade er om vad vi skulle göra. Jag fick påminnelse av övriga i röd flight, men jag glömde ju det hela tiden där då. Samband med det här så tappade jag också två plan som i anfallet av flygfältet då. Och det gjorde ytterligare att Sivrud, Christer, du kom ju med oss och det funkade utan radiokommunikationen, men vi satt ju och snackade massa och orienterade och jag berättade mina tankar och planer som inte du fick reda på för att du var inte med på den kanalen och frekvensen, så att återigen, det var mitt fel. Jag skulle tagit med mig det liksom och att bättre på det. Sen var det lite rörigt här. Min uppfattning var att, och det kan vara att jag inte ropade ut på radion, men att vi skulle försöka dra oss ur flygfältet med tanke på att flacken började vakna upp. Men sen uppfattade jag ändå att det låg egna flygplan och cirklade över flygfältet och
Jag vet inte om det var samma med då eller det var efter vi tappade. Men vi hade även egna tempels där som utan Lightson som var där. Och jag vet inte om det var Oin. Det kan mycket väl ha varit så att jag första, ja, andra omstarten skickade hem dem. Men tredje så tänkte jag att jag redan har gjort det, så gjorde jag inte det igen. Så det är väl någonting jag ska försöka ta med mig, eller vi kan ta med oss. Du såg dock inte de starta. Nej, jag vet inte vad... Nej, det fanns inga AIs med. Nej. Däremot så hade vi någon röd åtta, eller vadå, som höll på att någonting köta ihjäl oss. Ja. Flygningen hem, ja just det, sen var det... Sen när vi hade hyfsat samlat oss så hade vi några kontakter som vi gick mot, och det visade sig att det var en ensam 190 som jag började engagea, sköts så dåligt så att jag missade den. Var ganska sen med att jag var inte riktigt med på att jag hade med en router 2 som kunde gå in så, men i samma veva som jag tryckte in SM-kopplan så att jag släppte den, så gick nästa kärra in och sköt mot den. Så några träffar på den, men gick, ja, jag vet inte om det var du, Christer, som gick in som efter mitt anfall. Jo, det var jag. Jo, jag kom efter dig och flyga på honom medan jag sköt ner honom. Ja, för då var det så att du träffade men gick ur, och sen så kom anfall nummer 3. Vem var det? Var det du, Karlsson? Ja, den, jag vet inte hur skadig skjuter nu var, men den fanns inte kvar när jag var klar med den. Nej, och min uppfattning var att det var något puffar från Svans Siverud, och sen så när du kom in, Karlsson, så då, de träffarna så sköt av vingen på den. Så den gick i bitar. Så det tredje planen som anföll mig som första, det är min uppfattning att den, vem det nu var av er som... har den nedskjutningen. Vi får se vad PVGC säger, men får ni väl blama den bägge två, så får vi se vad det är. Per, du gick hem efter att vara skadad. Det tyckte jag var rätt beslut. Det var inte mycket jakt där, så därför släppte jag det där. Och det var skönt att du kom hem och klarade navigeringen. Jag hade nog kunnat stanna, men ja, det var mycket trasigt. Jag strafade faktiskt en 190 på backen också. Nej, jag var på väg tillbaka för att kolla till det. Så att, om den räknas på marken, vet jag inte. Jag vet inte om det är någon som har... jag sätter den som trolig eftersom det var ingen som såg den och kunde bekräfta den. Karlsson. Ja, förresten, de här, det är ju skitsamma. Det behöver vi inte skriva i nu. Det blir bara dumt när vi ska göra det i PVGC. Sen. Har jag någon som har någonting att tillägga för Turkey Flight? Ja, att jag borde inse att det var lite för mycket flax, och det där med att göra en strafe-runda efter bomberna var ju bara korkat. Jag var nog mest bara glad att få vara med. Det sista åket. Precis. Ja, men ska man dö? Vi har fått ett annat fält också. Ja, fast det är ju det första. Det vet jag att det kommer att flytta från ganska snart. Så var inte för glad. Ja, men någon gång ska man vara glad. Ska man starta om sin karriär någon gång, så är det ju precis i början av en kampanj. Så att det är väl det. Då lämnar jag ordet till Viceroy. Varsågod. Jag började med lite strul med AIN. Den var lite som den var. Andra återstarten, då smet vi före AIN och startade och kom upp i luften. Men den var lite otäckt. Den försökte ramma oss, men... började gå mot målområdet, och så samtidigt som ni ropar ut dem där ni ser, så ser ju trean dem. Det var Dilsen såg dem också samtidigt. Så vi gick ju mot dem där. Det visade sig vara 5 stycken 110. Vi arbetade i 2 rotepar, och vi tycker vi har fått till snacket bra nu, och det funkar bra. Vi delar upp oss i varsin vit och svart kanal. Och så är man bara 2 och pratar i öppet, om man säger, på öppen mic. Vi sköt ju ner samtliga, och tyvärr blev då 2:an blev träffad i motorn av ett olyckligt skott. Men lyckades landa välbehållet där på, var det Dis du gick ner på, va? Visst?
Sven. Stämmer, dist. Hemmafältet, dist. Och vi fick slut på ammo helt enkelt efter vi hade skjutit ner de här fem. Så vi vände hemåt. Vi såg aldrig några fler. Allt funkade bra dock. Har jag missat något? Nej, inte en av eller våran begäran om omstart var ju för att en AI körde in i Nielsen bara rakt in, pang. Så propeller och sånt där flög. De har ju ingen hänsyn alls nu. Nej. Man får hålla sig undan. De taxar väldigt aggressivt, upptäckte vi. Så att, men jag vet inte riktigt, är det var helt enkelt för att Ask fanns med och han, det är bara han som kan skicka hem dem. Nej, men ja, jag brukar ju sätta alltså den som har vad ska jag säga här, den som har det behöver ju vara någon som är där, alltså brukar jag sätta den som är typ oftast brukar vara med. Och Ask brukar vara med. Så att det var nog bara olyckligt att han inte var det för en gångs skull nu då. Men vi hade ingen hjälp av dem heller. De bara for och flaxade iväg så att de stack på iväg. Men det var ingen av dem som blev nedskjuten då? Inte vad vi kunde se i alla fall. Eller jag har missat något. De tror de var med oss överhuvudtaget. Nej, de bara stack iväg liksom. För jag hade, vi följde efter en på slutet, en kontakt som gick västerut på ganska hög höjd och nästan helt säker på att det var en spits som gick ensam med släckte ljuset. Det måste vara en av era AI då. Men han verkade ju hel annars. Yes. Bra. Då, mina herrar, kommer vi till den spännande delen här och combat reporten i PVCG. Och då är det så, då kör vi anspråk på nedskjutningar. Det kommer jag, om jag inte gör det här redan nu, det gör jag, vad streamar jag på i Discorden. Så kommer vi gå igenom den och då får vi se vad det blir för befordringar och vad vi får bekräftat. Först begär vi alltså vad vi tror oss har skjutit ner och sen så kommer den att säga om vi får det tillräckligt eller inte. Och sen efter det där är gjort då, och ärenden är slut, så är det ju frivillig techview genomgång. Kan man avvika om man behöver det. Så att without further ado så har jag fixat till här nu och det verkar funka med den här. Så att ni ser bilden, va? Ser det mindre. Ja. Jag ska se här om jag har alltid såna problem med kroppandet här av det här ser man. Här. Olika upplösningar på olika skärmar och så vidare. Då continue med claims och då kör vi vilken kadett flög du, Nilsson? Fyra. Fyra. Okej. Johansson är inte här. Är Johansson, Janne, har du några claims? Nej. Jag kan ha skadat en handgång. Det är bara airkills. Så. Ja, ingen som fick kadettet. Då går vi vidare. Ask var inte här. Han är hemma precis på Messenger att han har inga claims. Han har inga claims. Nej. Han overclaimar. Andersson. Några claims. Nej. Inga claims. Ja. Sandberg, då är frågan om jag ska claima en på den på backen. Ska vi göra det för att testa? Vi tar en av sex där då. Svensson. Nej, ingenting. Här är du här, ja. Siverud, Per. En på marken. En vad? Åtta kanske. Christer? Ja, jag tror jag sköt. Det ramlade så mycket bitar från den där Focke Wulfen så att ja, vilken serienummer det var, det hann jag inte skriva upp. Det är lite taskigt med A6 och A8. Ja, precis. Arman? Ingenting. Ingenting. Norén? Bekräftade 110. Repetera.
3 bekräftade 110. Just när folk är så här, har varit så säkra på vad det är för någon modell och sen så finns det inte med ens den flygplanstypen. Månsson. En Tempest och en Air Shelter. Karlsson. Vi kör en A8. Det verkar dyrast. Vad tror du, Christer? Tror du en A6a? Får vi se vem som har rätt på den. Ja, men då tar vi A8 om det är mer poäng. Herregud. Nej, men det är väl bara mer så här. Om den ena claimar att det är en A6 och den andra A8. Så bara, det var ja, men... ja, då är det du som får. Ingen aning. Kadett 4. A8 tror jag inte. Och under 10. Repetera nummer 2. Två stycken. Varför var inte din pilot med? Jag vet inte. Jag har inte varit med på typ 2 veckor, så det kanske jag har Nej, det har jag inte gjort. Men ibland så hoppar det nu och blir annars enkel. Kadett 5, kadett 4, ingenting. 3, 2, vi hade inga där, va? Här. Är det någon som har några ändringar ni vill göra innan jag skickar rapporten? Jag var oskyldig. Då ska vi se här. Då kör vi debrief. Och rassla till här. Den här är ju inte så jäkla intressant. Speciellt inte när det händer utanför kartan här, va? Nej, men just nu känns det jätteskönt att se den. Med tanke på att vi inte har sett den på ett halvår. Men det är ingenting här. Nej. Du får trycka hårdare. Nu kör vi klar med den då. Claim denied. Vad hände där? Varför fick vi inte några sidor? 107 missions, det var intressant. Roger and log. Ja, det är bara AID för. Hade du stängt servern? Eller? Ja, servern är stängd, men varför blev det inga kills där, alltså? För någon? Nej, ja, de är bekräftade nedskjutningen. Claims denied för BF-109. Claims denied, claims denied, claims. Ja, bra. Ingenting från någon här. Vi måste ha sett i synen om man då. Det var inga flygplan egentligen. Det var UFO. Det kan inte vara 110, det kanske var C47. Är ni säkra på att det var 110? Ja, 100% säkert. Det kanske var 109 med sidovagn. Ja, men vad konstigt att... alltså, någon sköt ner en Junkers 88 ovanför flygplatsen. Det var jag ser på TacView. Så. Jaha, det var spännande här. Då har vi åtminstone fått en mission credit i det här. Men det var verkligen inte så att det var... Nu ska vi se här. Om jag så... Fick vi några markmål? Jag fick ju markmål, men det finns ju inte heller registrerat. Nej. Jag hade 2 markmål och 1 flygplan på marken. Var det rätt flygfält vi anföll? Ja. Men ingen blev tillfångatagen heller. Vad sa du? Ingen har blivit tillfångatagen eller skadad. Nej, ja, okej. Okay. Det är ju konstigt. Okay, men jag landade ju... köpa det. Ja. Jag landade ju jämte flygfältet. Ja, så konstigt att den inte... Att den inte körde... precis som det är att när man körde den debriefen att det inte hände någonting där. Ja, okej, vi har kommit ett halvt steg på vägen i alla fall. Men då lever jag fortfarande. Då lever du inte fångatagen. Vad är mest värt liksom? Att Sivrud Karlsson får sin kill? Eller att ja, men Sivrud är i alla fall en flaggstång. Det måste den är bekräftad. Den är bekräftad. Kvittades den där mot din okay. Alltså jag börjar ju förstå varför markpersonalen ställer upp massa skit överallt. De har tröttnat på att montera upp vindstrutar. Det är så bara, det spelar ingen roll vad vi ställer. De kommer ändå flyga in i oss. Så jag bara parkerar här. Stridsvagnshinder fungerar ungefär som en strut, va? Tack för den. Är de också mjuka? Okej. Fråga Magic Rat. Han vet. Har vi några attack views?
Tack, nej. Ja, jag ligger starta den faktiskt. Jag har ju uppdaterat min data så jag hittar inte ens vart jag lagt in dem. Tror jag. Ska vi se om det blir någon. Där. Det är från Turkey Flight så alltså. Yeah. Jag ska gå och sörpla i min hostmedicin. Så jag ger mig för ikväll. Ha det bra, gubbar. Ha det gott. Vad är P47? Ja, de ligger där högt som fasen. Det blir lönlöst. Och... Det här ni samlades upp från vårt fält, va? Ja. Men skulle ju bara upp till 1500 fot ungefär. Ja, visst. Jag vet inte, jag fick en uppfattning om man kunde flyga och skjuta en flare i nyllet på dem där uppe, skrev honom. Bra att vara från början så kommer vi se den där roliga incidenten på vägen upp. Men jag missade. Jag tror inte Salsam... märkte något. Jag hörde och så tittade jag omkring, men jag såg ingenting, så jag ryckte på axlarna och bara... Var det samtidigt som Janne rapporterade att han passerade under mig väldigt nära? Ja. Jaha. Där kom han. Zooma in lite. Vad fan händer? Skenar ditt plan där, eller? Nej, alltså det var... Ja, han var med ursäkt. Kolla här, han har målat 262 på penseln på sidan av sin kära. Han har vaxat den. Alltså, det är en sån här sak. om vi bortser från den här liksom sista nermissen, alltså det är så här, jag vet inte fan vad som hände, för jag tyckte jag halkade bara efter och sen var alla verkligen bara framför mig. Dra tillbaka lite och kör i slow motion och se hur jäkla nära det var. Man såg ju hur spittarna fightades där uppe. Va? Mm. Mot 88. Men det var ju... De var inte med på... Nej, de var inte med på listan ju. Nej. Tjuvigt av dem. Och... Jag bara säger på Discord, bara, nära. Det var nära. Det var oren flygning där sista biten. Alltså. Mm. Jag kan faktiskt inte riktigt förklara vad fan som hände där, förutom att det var jävligt intressant. Din spak, är den böjd framåt just nu? ska vi titta på spittarna? Finns de med så att vi kan kolla på striden där uppe? Du måste ju ha haft samma problem som någon annan hade som sa att fan, jag kommer, alltså Salsam flyger så sakta så jag håller på att ståla. Jag håller ju bara 70 eller vadå? Och mätaren hade varvat ett varv. Nej, men alltså lite seriöst, det kändes som hela världen tog ett jättehopp där helt plötsligt, och då var alla framför nosen istället. Hade det hänt med Salsam förut en gång? Jag låg i tight formation bakom och helt plötsligt bara åkte han rakt bakåt. Hur ska vi kunna anmäla kärror som inte finns i listan? Nej, precis. Det är rätt liksom techview eller... Jag tror nästan att det är TagView som har fel. Det är ofta man ser de där Junkers 88-orna flyga runt. Men hade vi inte någon gång att det stod typ... Det var nu 88 tror jag. Jag tittar på flygplanskorten nu. Okay. Vi hade någon gång när vi körde här som den sa att det var typ DC-10 eller något sånt. Så men varför man kan den visa fel. Här blir jag jätteförvirrad vilken ordning vi fick. Ja, ni brukar på rätt flygplan för mycket. Vad fan gör jag 3 framför? Jag tror att du var... Okej. Okay. Jag kan ju förklara den här AI som kommer in i mål och mål. Sen bara, vad fan gör jag 3 framför igen? Ja, skitsamma, jag ligger där då. Och det är rätt flygfält i alla fall. Ja, för det här går upp igen, men det blir ju... Det är en fientlig kärra över där. Vem är det som är det sen? Värman som... Spitfire. Men Arman...
Ja, du är här och strider. Där blir jag träffad. Kolla in mig här nu när vi går in på anfallet. Och det är också, se hur många träffar de fick på mig. Ha det gott folk. Vi hörs ses. Ha det. Men jag uppfattar inte att det var så mycket flacken då. För de fick in ett par träffar på mig kan man säga. Rätt bakifrån. Det är inte lätt. Ja, där brann min kära rätt ymnigt kan jag säga. Fan, var det en 110 som klippte mig? Nej, det var det inte. Där kom jag tillbaka för jag skulle kolla imorgon sån där, så såg jag ett plan som stod uppstöd. Så tänkte jag att... Det här var tomfika. Vad fan är det för bombkärra som kom där? Det är ju 88. Men var är det? Var lustig i mitt öre också. Ja. Men var det som... Ja, man sköt ner 88 år för... Ja, men vem var det? Vem var det som sköt ner? Var det? En Spitfire. Ja, ah, pappa Baloo. Ja, ah. Det var Nilsen, jag låg bakom honom där. Läser bara. Bara passen som han står där. Ja. Så nu börjar jag fundera på vad fan det var som tog mig av daga egentligen. Troligtvis flack. Vad är det? Det brukar vara piloten, höll jag på att säga. Nu ska vi se, nu går saker och ting åt helsike. Nej. Ingen skjuter ju på det nu. Jo, oh, flack. Ja, det var bra. Låg och svängde över fältet där i mitt. Så som du hade väldigt låg hastighet också, att den vek sig åt höger precis i slutet. Ja, han försöker samla och sen går vi på. Det för kärra. Ja, det är ju där den jag hittade. Ja, det var ytterligare den där. Jag tyckte att jag såg någonting, men sen så tappade jag ner mot... Nej, alltså hela detta uppdraget var ju dödsdömt. Alltså jag borde ju anat oråd redan när Salsam sa att han leder och vi ska flyga mot ett flygfält. Vet ju hur det gick sist där. Allt bly de hade hela Tyskland på oss. Så, där var det nära. Hörru. Ja, hörni, jag tar och skjuter ut mig av olika anledningar, men på återseende. Ha det gott. Ha det bra. Hej. Ja, du var träff på han där och sen så kom Karlsson. Sen här någonstans på hemvägen så kom det bara en fallskärm. Jag följde dig, så kom det en fallskärm och for förbi din huvud. Vad fan var det? Så började jag titta på den och så tappade jag målet som du flög efter där. Det bara swoosh. Jag såg det också. Titta upp. Du står också. Var det månen? Ja, sen så... Det såg inte att hänga typ. Ja, det hängde still. Bort. Ja, och sen så svängde det. Ja, det var jättekonstigt. Jag var tvungen att titta två gånger. Jag tänkte, vad fan är det som det var förra gången där i Kuba? När helt plötsligt var en båt i luften eller vad fan? Nej, det är en fallskärm. Men den stod ju still.